När man ställs inför flera val i rad så kan det bli lite komplicerat att räkna ut hur många olika kombinationer det skulle bli. Nu ska jag visa med ett exempel hur man kan göra då. Här är ett exempel på en pizzameny man kan välja. Och då kan man välja storlek på pizzan. Small, medium eller large. Alltså S, M eller L, för jag förkortat det. Smak, då finns det två smaker. Skinka eller vegetarisk. Och så finns det tre olika drycker. Cola, apelsin, läsk eller vatten. Och då ska jag försöka förklara hur man kan tänka för att lösa det här. Och då kan det faktiskt vara bra att rita upp det här. Och då börjar vi, vi ställs inför det första valet om vi kan, om vi ska ta Small, Medium eller Large. Alltså S, M eller L. Det är de tre olika valen vi har i första. Så då har vi tre olika valmöjligheter. Nästa val vi har när vi har valt storlek det är om vi ska ha skinka eller vegetarisk. Då, om jag nu har börjat att välja smål, då har jag ju valet skinka. Det får vara SK. Vägg får stå för vegetariskt. Då har jag ju två olika val där. Samma gäller om jag har valt medium från början. Då har jag ju också fortfarande två val i nästa steg. Skinka, vegetarisk och samma för large. Skinka eller vegetarisk. Sen ska jag också välja läsk och då får jag fortsätta så här. Om jag har valt då smål och skinka och sen ska jag välja läsk, då har jag ju tre val här. Jag har cola. Jag får stå för C får stå för kola. A apelsinläsk och V för vatten. Så en av möjligheterna är till exempel är ju smål, skinka och kola. Och så fortsätter det så här. Hade jag valt vegetarisk har jag ju fortfarande tre olika valmöjligheter för läsk. Cola, apelsinläsk och vatten. Och så här fortsätter det på varje. Cola, apelsinläsk och vatten. Då har jag ju täckt in snart här alla olika möjligheter som finns. Då kan jag titta, hur många olika vägar kan jag gå här? Nu när jag står inför det Jag kan ju följa alla de här olika vägarna, som jag har här, och det betyder att alla de här olika, där jag liksom i slutet av kapitlet har valt läsk, alla de här olika möjligheterna finns det. Alltså, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 olika kombinationer. 18 kombinationer. Så många sätt kan jag kombinera min meny. Ett annat sätt att lösa ett sånt här problem om man inte vill rita upp det hela, det är att man faktiskt bara kan eh, ta an, valmöjligheterna i varje omgång och multiplicera med varandra. Så vi börjar med omgång ett. Det är att vi väljer stor på pizza. Då har vi tre olika valmöjligheter. Nästa steg är att vi ska välja skinka eller vegetariskt. Det är ju två olika möjligheter. Multiplicerat med två alltså. Och ett tredje, dryck, cola, apelsinläsk eller vatten. Tre möjligheter. Då multiplicerar vi med tre. Då har vi 3 gånger 2 är ju 6 och 6 gånger 3 är 18. Och då får vi också 18 olika möjligheter. Så att båda de här lösningarna funkar eh, på den här. Och det här är ju ett sätt kanske att förstå, men när man har gjort ett antal sådana uppgifter och tycker att man förstår det här, då kan man kanske gå över till det här sättet och bara multiplicera eh, de alternativen man har.